Amfaras. Sonesika. Vanliga fraser. Svenska. Hello. Hej. Sabah bakhair. God morgon. Shab bakhair. God eftermiddag. Shab bakhair. God kväll. Shab bakhair. God natt. Aap kaise ho? Hur mår du? Aapka shukriya. Tack. Bahut bahut shukriya. Tack så mycket. Aapse milkar khushi hui. Trevligt att träffas. Baad mein milte hain. Vi ses senare. Khuda hafiz. Adjö. Khush amdeed. Välkommen. Bon bhook. Smaklig måltid. Achhi qismat. Lycka till. Mazeret. Ursäkta. Main maafi chahta hoon. Förlåt. Ha. Ja. Nahi. Nej. Theek. Okej. Jald sehatyab ho jaye. Krya på dig. Barah karam. Snälla. Koi masala nahi. Inga problem. Aap kahan se hain? Var är du ifrån? Aapka naam kya hai? Vad heter du? Meri madad karo. Hjälp mig. Salgira mubarak ho. Grattis på födelsedagen. Hamare channel ko subscribe karna na bhuli. Glöm inte att prenumerera på vår kanal.